Det var när Henkan fyllde 10 och vi skulle ha en fest. Ja, det var nog hans mamma som sa: du Henrik, jag tror att det blir bäst om vi bjuder hela klassen och flickorna med. Som om vi skulle bry oss om det. Vi skulle springa runt och slåss med pinnar som vi alltid gjort. Men plötsligt stod vi där gapa och fick inte fram ett ord. 10 bleka killar på en rad som mötte sitt döde just den dag. Något som började, något som brast, något mystiskt som fick oss fast. Men först förstod vi inte vad det var. Men det var flickorna som gjort sig fina. Och vi kastade våra pinnar och vi har aldrig någonsin sett tillbaka. Och jag slutade med fotboll. Nej, det var ingenting för mig. Jag tog det ganska lugnt i skolan. Allt jag ville ha var en tjej. Och det blev mellanstadiedisco i våran djupa sal. Och det var bara för mycket. Man höll ju på att smälla av. Men först förstod vi inte vad det var. Men det var flickorna som gjort sig fina. Och vi brände alla broar och kastade oss ut. Det fanns ingen väg tillbaka. Så blev man kär i först den ena, sen den andra. Åren gick och så träffade man den rätta. Och vi åkte till Ikea och fick några barn. Och så en fredag när vi ska gå ut sitter jag i hallen och väntar på min dotter och min fru. För det kan ta lite tid när de ska piffa det sista. Ja, ni vet hur det kan vara. De är ett annat slag. Själv har jag stramat åt mitt hår och strukit mina jeans. Jag är en löjlig figur utan varken mening eller mål. Och plötsligt står hon där. Jag snubblar på ordet. Det är stjärnfall där i hallen. Jag får hålla mig i stolen. Jag är kär. Fortfarande kär. Men först förstår jag inte vad det är. Men det är flickorna som gjort sig fina. Och jag reser mig och jublar, räcker över mina blommor, bockar och bugar. Han är en omsorg om detaljer, en känsla för helheten och färgerna och de rätta accessoarerna. Det finns mer, men det är svårt att förklara.